Men hallå där och hårresande välkommen ska du vara till avsnitt 3 av Jag spelar State of Decay. Svaret på gårdagens fråga kan vi ju ta nu med en gång. Det var den 31 oktober, alltså Halloween. Idag är det ju måndag. Så därför så blir den här episoden kortare än de två tidigare episoderna. På grund av att jag har mindre tid helt enkelt till att spela. Och jag kan ju bara spela senare på dagen än vad jag kan på en helg. Så det lär ju gå åt en del tid till att redigera och att ladda upp. Avsnitt 2, alltså gårdagens avsnitt, kom ju först igår. Så ja, det är ju lika bra att vi var Jason is dead. Enclave survivors have Jason died. Okej. Daily influence limited by fame. It takes hordes a while to congregate. If we clear some of them out, it'll make things easier for us. For a while, anyways. New report from our scouts. Yeah, I was afraid of that. We got a horde on our hands. It's on now. Så det är en horde här någonstans, eller vad då? Too many hordes. Vi skulle ju till... dit är det väl vi ska. För att hämta antibiotika. Ja, det är väl lika bra att vi ger oss iväg dit med en gång. Vad är det där? Strangers. Och där är den hord med infestation och screamers. Nej, det är lika bra att försöka få tag på medicin. Eller antibiotika. Zombie Horde headed toward home är ju i för sig. What Alan's trying to say is cars make noise. Zeds like noise. Plus they don't exactly go on trees and we only got so much fuel to keep them running. So we gotta be careful about when we use them. Okej, det är en hord på väg hit alltså. Ja, det är väl bäst att se om vi kan köra ihjäl dem. Var är horden? Den är på väg hit alltså. Det är redan. Och det är en stor fet där. Det gick inte så bra med bilen här, verkar det som nu. Det är en grymt snygg bil där. Faktiskt. Jag kör med denna ett tag till. Där står det två zombies som bara står. Nej, nu kommer de hit. Zombie Horde headed towards home, men jag trodde att jag hade rensat upp bra här. Eller de har två i horden också, tror jag. Jag ser liksom ingen annan hord här. Jag trycker på fel knapp när jag ska bromsa. Oh shit! Lossa framgaffeln, höll jag på att säga. Framskärmen där nu. Där finns det en bil. Kanske att det kan vara bra att byta faktiskt. För denna ryker ju väldigt mycket nu. Så...
Oh shit! Jag såg inte det alls. Förrän jag såg den, vill säga. Åh, det är så man skjuter. Okej. Okay. Ja, det är bra att veta. Jag tryckte in vänster... vad heter det? Axelknapp, typ. Eller trigger. Jag tror att jag ska köra åt detta hållet, för pilen pekar nämligen hit. Här är A. What did I say? No cars. About time you showed up. Let's get the show on the road. You're the newbie, so you get a bust in the window. The door will make less noise. Or, hey, you could do it like a total fucking idiot. Up to you. Dörren blir det. Nu kanske jag var en idiot som körde bil hit då, men... ja. Vi tar oss in genom dörren här. Så. All right, hop to it. Let's get this done and get the hell out. Det är bäst att stänga dörren kanske. And who the hell put you in charge? How about years of experience on the beat, huh? How's that grab you? I didn't realize that. Ja, just det, detta var ju veterinär, det är en uppäten hund eller något där. Detta är ju en veterinärstation. And if we gotta deal with any zombie trout, you'll be the first motherfucker I call. Goddamn motherfucking piece of shit. What's wrong? Hole in the fucking rucksack. So tape it shut and keep loading. Zombies on our six. Stay alert. Klockan sex. Vilken... En speciell teknik att hoppa på och slå. Mario funkar ju bra. Här är det någonting jag söker igenom också. Oh shit. Åh, bra. Oh shit. Places people. That's it. Let's ditch this bitch and go home. Aha. Let's hoof it, people. Stay low and stay quiet. Här finns någonting också. Kan man barrikadera fönstren här? Det kanske är bra att göra det. Innan det hoppar in en massa zombies här. Ser att det kommer någon där. Jag hör någonting också, men jag ser inget. Ja, det är nog en zombie här inne faktiskt. Det är en vit prick som rör sig där, ser jag. Jag kan inte ta den, va? Nej, men de kan jag ta. Kan inte han ta... Ja, han har någonting på ryggen redan, kanske. Ja, det har han. Company coming. Stay sharp. Var? Där. Don't let him get up. Hold right trigger and tap right button to drop rucksack. Okej. Okay. Har jag sökt igenom allting nu, eller? Ja, det har vi gjort. Så då ska vi väl sticka härifrån då, eller? Ja, det står Lead the Runners Home. Och där är en zombie. Där är det fler zombies. Och här finns det en bil, kan man ta den? What did I say? No cars. Hey dipshit. We're trying to be sneaky. Men, ja, men det går ju fortare att köra liksom. Okej. Now try to listen. Måste vi springa? Oh shit. Är det en zombiehord där? Ja, men hur smart är det att springa till fots då? Där är det också zombies. Vi måste nog ta en liten genväg här, va?
För det kommer en hord där. Incoming! Så vi måste hålla oss utom... här not finns det någonting. Here. Utom synhåll från den horden. Oh, level wits nummer 3. Okej. Vad hittar jag för någonting då? Inget direkt eller kanske man kan flytta sig från dörren, tack. Så då. Oh. Där går de förbi ser det ut. Och där är det en zombie också. You got that one. Kan man springa här då tro? Utan att ramla ner. Jag antar att vi ska dit. Ja, där är det en zombiehord också. Så vi måste ta en rejäl omväg här bara för att de vägrar att sitta i en bil. Och där är det en stor hord. Jag vill inte hamna mitt bland dem kan jag ju säga. Så detta kommer ju ta lite tid faktiskt. Places, people. Va? It's like trouble up ahead there. Ja, det kommer en zombie där. Jag hade ju tanta idag förresten. Det jag var inte riktigt förberedd inför det faktiskt. Och det är en bondgård där borta ser det ut som. Men jag tror att det gick bra ändå faktiskt trots att jag inte var så förberedd. Zed will come check out just about anything louder than a solid smack on the head. But the Rhysites for shit. If they can't see you, they can't eat you. Will you two shut up and get moving? I'm not getting paid to babysit. Excuse me out of hell for trying to keep the newbie alive. Kanske man kan springa upp här. Det är ju en del zombies här dock, men de ska man väl nog kunna klara av faktiskt. Here they come! Heads up. We got zombies coming in. Ja, det är bara tre stycken här på bussen. Oh shit. Så. Nu borde vi väl snart vara framme tycker jag. Nej, det finns infestation där. Det är inte bra att springa förbi där då. Kanske man kan ta sig in här någonstans. Ja, jag tror att man kan smita förbi här faktiskt. Bra. Så rör vi oss i området utanför infestation här. Det finns en del intressanta byggnader här faktiskt, men... This piece of shit rucksack's coming apart at the seams. At this rate, I'm gonna lose half this shit before we get home. I'll go find us a ride. No, goddammit! Cars are too dangerous, just leave it! Kiss my ass, Alan! Lily needs these meds. Så nu passar det med en bil helt plötsligt. Get your ass back here, Alan! Alan! Goddammit! Come on, let's find a ride and get the shit home. Ja, här finns det ju bilar, men det är liksom i området för infestation. Men jag tror att vi ska kunna ta denna bilen utan att det är någon större fara. Var är... Där är hon. Tror jag. Där. Bra. Amen. Kom nu då. Trust lost. Reckless driving, okej. Och zombie horde attacking home. Det är mycket dåligt som pågår just nu. Alan, huh?
He's a shithead, but look on the bright side. He's only about half as stupid as he looks. Plus, he's not half bad in a fight. Oh shit. Det var visst en stolpe där. Tänk om vi hade tagit en bil med en gång. Vad bra det hade varit. We'll take it from here. Så. Då har vi fixat lite antibiotika nu då. Kan man stänga grillen kanske bra. We got your cycle for phosphamide, Lily. I didn't see any of that method, whatever. Hey, you said we were getting antibiotics for Ed. Relax. We got those too. What the hell is going on here? Okay, look. I've got this condition, lupus. It's chronic, no cure. Without medication, your friend needs antibiotics. I need medicine, so I kinda sent you to a place you might find both. So, you used me. I didn't... Just let me know when you find the doc. Lily i The Walking Dead var också något av en ledare. Och ja, jag vill ju inte spoila någonting i för sig i The Walking Dead om du inte har spelat det, men de påminner väl till viss del om varandra faktiskt. Hello Sam. I didn't see you at service last Sunday. Var kan jag lägga ifrån mig väskan då? You and Lily and the rest do a good job seeing to the needs of the body. The way I see it, it's my job to see to the needs of our souls. By sitting in an empty room with the Bible, hoping somebody will show up? That's pretty sad. Really? And how many days did you spend sitting in an empty shelter with a pot of soup? Just in case a hungry person showed up. Yeah, well, that was different. How so? Most of those days I was hungover. Okay. Det är lite trevligt så att man får höra konversationer och så mellan dem, tycker jag. There you go. Don't say I never gave you nothing. What you got? Oh, you know, stuff. Jag har väl lite mer grejer att lägga ifrån mig här. Improvised suppressor. Cuts down gunshot noise, made this one out of an oil can. Figure it's only good for 10 shots or so. Hur använder man den då? Jag får 2 influenspoäng om jag lägger ifrån mig den, verkar det som. Painkillers. Har jag 4 stycken av redan. Så jag lägger ifrån mig dem. Codeine numbs the pain but won't help serious wounds. Serious stuff feels pretty damn good though. Är det bättre än numbs the pain but won't help serious wounds? Är de bättre än vanliga painkillers, tror jag. Codeine feels pretty damn good though. Risken är väl kanske att man blir hög eller något. Där har 4 till faktiskt. Jag lägger ifrån mig dem i alla fall. Och den lägger jag ifrån mig. Jag lägger nog ifrån mig dem också faktiskt. Och de kanske. Eller, jo, det gör jag. Så, då har jag väl, vad är? Ja, den är damaged. Det är om jag skulle plocka på mig alla i stort sett damaged där. Jag måste finna mer melee weapons någonstans. Var kan man göra det, tro? Jag borde ta mig dit faktiskt. För att se vad som finns där. Var finns Maja, tro? Är det fortfarande skadad?
Jag undrar om man kan spela något mer med Ed. Eller om han kommer förvandlas till en levande död sen. Sam är trött och lika så är Alan Gunderson det. Jag undrar vem det var som dog. Det är ingen som jag har sett någonting direkt av så. Så det är bara Maya som är friend. Inte ens Ed är friend, står det. Så det är lite konstigt, men ja. Jag borde nog spela lite med Maya, kanske. Eller om jag kan få med mig henne på lite äventyr. Det var hon som sköt, tydligen. What's the word? Come with me and watch my back. Let's move. För jag, oh shit. Jag är lite skadad, men jag tror att jag fortfarande har någonting att ge. Så. Vi kan väl ta denna bilen här. Och se. Det är en zombie tydligen. Det är nog lika bra att köra ifrån den. Var ska vi? Vi ska dit. Och se vad som finns där. Den typ exploderar såg det ut som. Jag borde nog rensa ut något sånt infestation-område här. Är det in hit vi ska? What's ja, up? Där finns någon. What's up? What's the sitch? What's up? What's the sitch? Jag vet inte vad han snackar om, men ja, ja. Eww, vad har hänt där? Det är lite skumt förresten. När man tänder ficklampan så håller han inte i en ficklampa. Utan det är bara ett ljussken som kommer. Ja, det var ut där. What's up? Ja, det undrar jag också. Det finns ingenting att söka igenom här, eller? Inte vad jag kan se. Nej. Verkar inte som det. Och de två snubbarna, ja, det finns något att söka igenom. Okej. De kostar ju mycket influence att plocka en sån. Men jag skulle ju faktiskt behöva ha... Den kostar ju inte så mycket dock. Great tool in a pinch. Oj! Nu är det tydligen dags att avsluta den här delen. Eller avsnittet. Check this out. This came over the radio a little while ago. I managed to record most of it. Gotten ourselves into a jam. Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. Your map should have the location. Okay, said hunt feral. Hunt down a feral zombie. Okay. I nästa avsnitt så får vi väl ta oss House Nothing Left, Strangers Trust.
Men ja, jag vet inte, det verkar inte finnas någonting att göra där, eller... vad var det där för någonting? Field resources. Ja, vi kanske får ta oss till Sedhunt imorgon då. För det är ju dags att avsluta det här avsnittet här. Jag hade gärna fortsatt spela, men det går ju tyvärr inte eftersom ja, det är vardag och jag vill gärna få upp det här avsnittet ikväll. Ja, i gårdagens avsnitt kom ju upp först tidigt i morse. Så jag vill ju helst lägga upp avsnitten samma dag som jag spelar in. Så jag får se om det är möjligt eller om jag får ändra min ambition. Men nåväl. Vi pausar här och så tar vi och kollar på dagens fråga som är: vilken surrealistisk konstnär ligger bakom den skruvade grafiken i datorspelet Darkseid? Ja, alltså vilken surrealistisk konstnär ligger bakom den skruvade grafiken i datorspelet Darkseid? Om du kan svaret på den frågan eller tror att du kan, så skriv det i kommentarsfältet så får vi se om du har rätt i morgondagens avsnitt. Så ja, då avslutar vi ju här då. Så du får ha tack för att du har tittat och ha det så gott.